Är de äckliga tetris? Usch, usch, vilka äckliga små barn. Tetro. Vad är du? Vad gör de, Morina? Ja, vad gör de? Usch, usch, usch. Åh. Hej, bebisar. Hallå. Bebis. Jag kollar så ingen plumsa, va? Oj, oj, oj. Har du skämt ut? Ja, ska du komma här? Ja, är det så hemskt. Hej alla barn. Hej Piotr. Hallå tjockis. Hej. Hallå. Hej. Vem var det, Orina? Ska du inte krama honom då? Kramas. Det är mysigt. Erik och Orina sitting in a tree. Hej Josef. Och det är bebisar överallt. Bebis, bebis, bebis. Bebis, bebis, bebis. I min lilla töntfia där nere. Petrushka. Petrushka. Åh.